Välkomna till vlogg nummer 6. Vlogg nummer 6! Nu ska jag ner på stan, jaga Pokémons, dricka öl, sen gå på bio. Så det ska jag göra. Och vi gör det nu! Ska du ha en bra fyllning? Rulla. Rulla. Mörk. Vilka säger du ska komma hit? Maja och Linnea. Och den här killen. Och den där killen! Det ser ut som gas typ, om man kollar härifrån. Det är en kvar. En miljard. Berätta vad du gjorde. Dina glasögon. Vad är det du vill ha nu? Mina glasögon. Om man tar något måste man ge något. Nej, du gav dina glasögon. Så nu är de mina. Jag har sett hur torkade de har blivit. Odling här. Ja. Det är bara att fortsätta. Vad kostar det? 500 000. Det är renoverat fint. Inne också. Du kanske behöver göra lite grejer. Ja. Med köket. Men gud, vart ligger det? Fina fönster. Fan vad fett. Ja, visst är det fint. Kanske Elsa Billgren inte blir arg för dig. Alltså för jag tänker när, om du köper ett hus för 200 000, ja, då precis. Finns det så mycket utrymme att renovera. Ja, ja men ja. Precis. Så då kanske ändå kommer upp i cirka, eller ja. Ja, ja men säkert. Alltså, jo, om man, men typ, om efter... det liksom är så grova jobb. Squirrel. Du får en raspberry. Squirrel. Kom igen. Jag fångar den. Nej. Jag åker minnet så mycket om och men. Yeah! En ghostly. Du kan inte gå på bio nu, det är ju beautiful alltså. Nej, jag vet inte. Ja, jag ska gå nu. Nej! Jo, jag vet, jag skyddar sig. Men precis när jag kom. Men, nej, men jag ska gå på bio med min stora bio. Ja. Ja, och så kan jag hänga på er sen. Nej, så dök den upp och så täckte den typ hela skärmen. Jag bara, vad är det här för någonting? Det var bara en stor skal. Jag bara, klick, jag bara, du säger jag kastade 20 pokébollar. Ja. Kolla. Lägger. Har ni köpt snacks? Eller ska vi inte ha några snacks? Jag köpte. Jag ska köpa snacks.